Nu filmar vi. Hallå alla Robloxare. Men i alla fall, välkommen tillbaka till en ny video. Idag ska vi spela Roblox. Och ja, jag tror inte att det här kommer vara så jättepopulärt på min kanal. För att alltså, jag gör challenges. Jag reagerar på sjuka grejer. Och nu spelar jag Roblox. Det är någonting helt annat mot vad jag har gjort tidigare. Så ja, det kanske inte alls är så här populärt på min YouTube-kanal. Men om det är så att ni gillar det, tumma upp då och kommentera, så kan jag göra mer. För jag kan göra hur mycket som helst, om det är så att ni vill. Kan vi nå, vi kör 2000. Kan vi nå 2000 tummar upp för att jag spelar Roblox? Ja, jag har ju sett att det är väldigt populärt. Och det är inte jättemånga svenska youtubers som laddar upp det. Alltså det är jättepopulärt. Jag har ju kollat på typ Tomu och Yumi. Jag vet inte, heter de så? Jag vet inte. Och jag har sett att det går riktigt bra för dem. Och jag fattar inte, alltså Roblox, hur är det så populärt? Det är jättemånga barn som spelar här. Alltså alla spelare. Det är typ jättepopulärt. Och eftersom jag också är ett litet barn så måste jag också spela det, såklart. Men som ni ser på skärmen nu så, jag vet inte, jag gjorde något konto som hette Jeppe Gaming G. Skicka inte någon skitvänförfrågan till mig nu, tack. Jag vet att alla kommer göra det nu. Men i alla fall, jag kan typ inget om det här spelet. Så hata inte mig om jag är dålig nu. Men det här kommer bli skitkul att prova. Man går in här på games, tror jag. Okej, så vad ska vi söka på? Hinderbana, det vill man ju köra. Vad är hinderbana på engelska? Är det hinderbane? Obstacle course, heter det så? Va? Ej, okej, det finns massor här. Det finns massor. Oh, jag vet exakt. Här, Wipeout. Vet ni vad det är för någonting? Det är ju ett program som är jättepopulärt. Eller ja, att man hoppar på såna här ringar, det är värsta hinderbanan som riktiga människor kör på liksom. Och det finns i Roblox. Så här måste vi prova. Så om ni inte gjort det än, tumma upp videon nu. Då blir jag jätteglad, säger vi. Jo, men det blir jag på riktigt. Ej, det funkar. Nice. Ej, det funkar. Vad roligt. Oj, hjälp. Okej, vad ska man göra nu då? Ska vi klara hela det här? Oj, hjälp. Okej, jag antar att det bara är att köra. Ja, här behöver vi inte göra så mycket. Åh! Åh, hjälp! Hallå, han dog ju! Nej, jag är för bra. Jag är för bra, alltså. Och så bam, bam, bam. Åh! Enkelt! Okej. Vad är det här för något då? Det är en snurrande grej. Jag har ingen aning. Jag antar att vi bara klättrar upp här. Han har fastnat. Varför har min gubbe fastnat för? Ej, ej, nu gick det. Nice, kung. Kung är du, hallå. Kan man inte göra så att han ändrar skin på han och döpa om namnet? Han skulle heta typ Kurt eller något. Vänta, va? Åh, oh, det där var svårt, men jag klarar. Nej, alltså jag är så bra. Och vänta, hur ska man göra här då? Okej, så här. Enkelt, alltså så enkelt. Jag är bara för bra på det här. Och nu då? Åh, oh, jag håller på att dör. Ja, men alltså, skämtar du med mig på riktigt? Alltså, åh, den sista hoppar jag över. Alltså, det här spelet är sämt. Nej, det är jättekul, jag skojar. Okej, nu kör vi om. Bam, bam. Åh, jag håller på där. Den där hoppar jag inte över nu, så. Åh, oh, hjälp. Okej. Där går vi. Och jag ser ju inte ett skit typ. Nej men. Vänta, ja, nu vet jag. Man måste gå så här åt sidan. Enkelt. Ah! Så där ja. Alltså jag är för bra. Är inte ni imponerade av mig alltså? Det tycker jag att ni borde vara. Nej, va? Han tappar huvudet. Varför gjorde han det för?
Vad läskigt. Ja, man får inte stå på det röda kanske. Nej. Okej, det gick bra att nudda en gång. Vänta. Det står där nere en dödskalle och så står det en trea. Betyder det att jag har tre liv kvar? Eller att jag har dött tre gånger? Jag hoppas att det är att jag har dött tre gånger. Jag hoppas inte att det är att man har liv, för då kommer inte jag klara det här. Ja, okej. Ja, men det här är ju enkelt. Det här är ju inga problem. Det här klarar ju vem som helst. Bam, bam, bam. Utan att stanna då. Åh! Va? Hur ska man... Okej, nej men alltså nu blir jag väldigt förvirrad här. Hur ska man... Om man håller på att studsa så där mycket. Ah, kom igen då. Oj, yes. Men varför studsade han förut för? Han bara studsade ner i vattnet. Och nu gjorde han inte det. Alltså, ät en groda till frukost alltså. Enkelt, inga problem. Bam, bam. Sådär. Och jag tänker inte ens stanna, för det är bara... Bam. Nej, jag behöver inte ens... Nice, då vill jag bara gå. Oj. Vänta, ska jag fuska? Jag ska hoppa över... Oj. Förlåt. Jag fick inte fuska alltså. Jo, men kolla här nu. Jag fuskar. Hoppar. Bam! Men vad? Det var typ som en osynlig vägg. Jag kunde inte det. Okej, då får vi bara göra så här då. Oj, vad nära. Alltså, jag är för bra. Jag har hört att man kan köpa... Vad heter det? Ey, nice. Att man kan köpa typ så här pengar på Roblox och köpa grejer. Ni som kan Roblox, kommentera vad det är för någonting. Eller alltså, vad heter det? När man köper pengar och köper skins och grejer. Det heter ju inte Roblox-pengar. Alltså, det heter väl heter någonting. Vänta, va? Kan jag gå här? Ey, det går ju. Får man ens göra så här? Är det meningen att man ska kunna göra så här? Vad är det? Det här är inte ens meningen att man ska kunna göra så här. Tror jag inte. Kommentera om ni vet, för jag fattar inte. Jag tror man ska dö här egentligen. Men vänta, nu går det så där långsamt. Jag kommer inte kunna hoppa över här. Ja, men på riktigt. Okej, nu då. Och där. Alltså, det är inte så långt kvar av den här banan. Jag har ändå gjort mer än... Oj. Jag har ändå gjort typ mer än halva. Ja, nice. Vi bara fortsätter. Jag ska klara av den här banan i den här videon, jag lovar. Jag lovar. Och när den här banan är slut, då antar jag att den här videon också är slut, annars blir den typ för lång. Och så kan jag komma tillbaka och göra en till, om ni vill, såklart. Alltså, det här går ju skitbra. Det här är inga problem för mig, alltså. Och så där och så där. Vänta, får man vad får man nudda och inte nudda? Vänta, man ska gå här. Och hjälp, jag typ glitchade bakåt där. Ja, nice. Det här är kul på riktigt alltså. Jag förstår varför alla sitter och spelar här. Men hur ska jag... Åh! Så snyggt! Ja, jag är på riktigt alltså världens bästa på det här. Nej, det är helt sinnessjukt. Jag är för bra. Oj. Jag nuddar inte. Nej, det här funkar inte. Det här funkar inte alltså. Det här är konstigt. Okej, då gör vi så här. Oj. Nu kan vi springa. Och stå här. Va? Vänta, vad ska man göra här? Jag fattar ingenting. Nej, det här är jätteskumt. Jag kommer inte klara det här. Jo, jag klarat. Ej. Men förut gick det inte. Jag fattar inte, vad gjorde jag för fel? Om det var någon som såg vad jag gjorde för fel, kommentera det.
Oh, okej, det här är typ samma sak. Nej, jag vet inte vad jag ska göra. Bra. Ej, det är slutet nu då. Det är slutet nu då. Jag ska klara det här. Okej, så bara klättra upp. Nice. Men jag nuddar den ju inte. Det här spelet kan ju ta sig. Okej, nu ska vi se. Okej, det här är inte lätt alltså. Men jag ser ju inte ens när den kommer. Nej, vänta, jag måste typ ändra vinkel helt och hållet där alltså. Nej, det är slutet alltså. Nej, okej, den här banan är jättesvår. Eller det här sista, det här är jättesvårt. Det är ingenting jag klarar av, för jag är sämst. Alltså, jag kommer inte klara det där alltså. Det där är för svårt. Det krävs ett mirakel om jag ska klara det här. Alltså, det här är helt omöjligt. Det här är omöjligt. Alltså, jag blir så... Nej, jag vill ju klara det alltså. Nej, alltså, jag ger upp. Det här kommer aldrig att gå. Det kommer aldrig att gå. Okej, så här. Okej, det här går. Det som inte går nu, det är att gå. Jo, vänta, det går. Det går. Nej, men alltså, jag nuddar inte. Ah, det är katastrof. Det här går inte. Det här var det svåraste jag gjort i hela mitt liv. Och så här. Och så hopp. Nej men det där är jättekonstigt. Jag hoppar jättelångt innan och jag dör innan den ens hinner fram till mig. Och så går jag ner i vattnet. Jag är ingen val, så jag vet inte varför jag gör så. Nej, alltså kolla nu hur det laggar. Det här är sista försöket nu. Om det laggar till så här, då stänger jag av. Kolla här nu. Och sen hoppar jag i god tid. Det går inte. Alltså, det laggar sönder, så jag ger upp. Ja. Om ni vill se att jag ska spela mer Roblox och köra någon bana som jag kan klara. Nej, alltså jag kommer inte över det där. Jag kommer inte över det där. Jag måste klara den. Jag ska spela och klara det där när jag stänger av den här kameran. Men om ni vill se att jag ska spela mer Roblox, tumma upp den här videon, kommentera där då. Följ mig gärna på Instagram och Snapchat om ni vill. Står i beskrivningen allting. Ja, men det var ändå fett kul att spela in en Roblox-video. Det har jag aldrig gjort tidigare, så att sjukt kul var det ändå. Men vi tar och avslutar här. Gör allt som jag sagt så blir det fett nice. Vi hörs i nästa video, gör vi. Ha det bra. Nej, vad säger du? Sorgligt, jag vill inte säga hej då. Men jag gör det ändå. Hej då!